Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Vi tittar väl till det som har hänt av värde i den här matchen. Det har ju inte kryllat med målchanser, men det har varit jämnt och spännande nästan hela vägen. Hammarby tog ju ledningen i den 16 minuten genom Kalle Mårtensson som fick den passningen från Adam Gillian. Ja, Tellus tappade lite koncentration där och hade, man var lite öppen i mittförsvaret helt enkelt. Och de skapade något läge till, bland annat var ju Jesper Jonsson helt fri. Och, ja. Men det kom en kvittering för Tellus. Kom en kvittering, lite slumpartat, men ändå hade Tellus en ganska bra period just då. Knappa kvarten in i den andra halvleken, men sedan på hörna, misslyckad variant egentligen som Jesper Jonsson ändå sög tag i och hittade luckan bakom Kyllinen och Company. Det var 2-1 för Hammarby i matchen ut 67. Lite svårt försvarsspel måste jag faktiskt säga på den hörnan från Tellus. Och sedan då punkterades matchen med Jesper Jonssons. Ja, först är det borta om det målet från Milerud. Ja. Men Jonsson fick en ny möjlighet i den 75:e minuten att göra 3-1. Och det gjorde han på det där viset, assisterad av Gillian. Tellus försökte sen att lyfta långt mot Hammarby. Mot slutet kom ju bland annat den här attacken då. Som Felix Nyman jobbade bra defensivt för Hammarby. Och 3-1 alltså för Hammarby totalt mot Tellus inför 6170 åskådare. Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank.